Och annars så är det lite kör och kämpe också. Ja, absolut. Christian. Oj, Björn Gustafsson, förlåt. Björn! Christian. Ja? Har vi börjat filma än? Ja, det här är direktsändning. Det är redan börjat. Ja, vi är i full gång. Varför har du inga byxor på dig? Christian, du kommer inte tro vad som har hänt. Jag har tappat bort mina byxor. Jaha. Det var konstigt. Christian? Ja? Om man stavar ditt namn med G, vet du vad det blir då? Nej. Christian. Grisar som sover, du vet. Ja. Var får jag allt ifrån? Glöggen. Ja. Du, hur mår du egentligen? Hur har du tagit det här med Carina Berg och allt det här? Har du kommit Christian, över Carina Berg? Du har verkligen ingen känsla för integritet, Christian. Det är förresten har jag sett det kanonbra, verkligen. Jag har träffat en ny tjej som heter Elinor från Närke. Kanon, de är så himla avslappnade i Närke, folk. Och hon, det är lite extra nervös ikväll, för hennes familj tittar. Man vill ju gärna inte göra bort sig då, liksom. Och just det, jag ska ringa Elinor, förresten. Det var en grej jag måste... Nu, känns det lämpligt. Elinor, Christian. Det är så här, Elinor, jag har fått kli, förstår du? Och nu har en läkare tvingat mig att ringa och avslöja för dig att du har också kli. Förlåt. Är Elinor hemma? Hon... Du, Majvor, kan du hälsa till Elinor att hon har fått kli, förstår du? Det är inte... Vem det är? Sätt på ettan. Det är vem det är. Du, Christian, det där kunde bli pinsamt. Ja. Sitt vad jag snirklar mig ur den snyggt. Verkligen. Ja, Björn, sätt dig ner. Sätt dig ner, Björn. Christian. Det är typ 100 personer som sitter och glor. Det är liksom mellanakt nu. Du skulle göra... Vad hände med Riverdance? Jag har bytt ut Riverdance, Christian. Jag har bytt ut. Istället ska jag göra en rebus. Oj. En lek med ord. Det är en... Vilken svensk skådespelare är det här? Nu måste ni vara beredda lite. Vilken svensk manlig skådespelare är det där? Ingen aning. Sven Wollter. Jättebra. Var får jag allt ifrån? Glöggen. Tänk, Christian, har jag gått och varit nervös för att göra bort mig och så blev det succé, vet du. Jag till och med löste rebusen först av alla. Stage dive! Okej, bra. Tack så mycket, Björn. Och nu får jag höra att vi har ett resultat, mina damer och herrar.